Florida Barbie och hennes vänner istället var för sig. Tobor och Trassel, nya Natusan Kids balsamschampo har en härlig doft av äpple. Håret blir lättare att kamma, både vått och torrt. Nya Natusan Kids balsamschampo, inga tårar, inget trassel. Action Man! Världshaven förgiftas av Dr. X. Men Action Man Sabaco, med riktiga bubblor, följer de giftiga spåren. Och bekämpar den onde Dr. X! Action Man Sabaco! Forskningsresultat visar att en bit extra chips efter måltiderna stoppar syraattacker, motverkar hål i tänderna och stärker tändernas emalj. Det är därför extra chips är det sockerfria tuggummi som rekommenderas för barnens tänder. Fråga din tandläkare. Hallå, lyssna! Var inte rädda! Jag är Kasper. Följ med Kasper och häxan Wendy på nya magiska äventyr för hela familjen. Kasper möter Wendy. Hyr eller köp den idag. När tror du? September. På sommaren. Våren kanske. Oktober. Sommar. Jo, ibland gör hon. Bert, han fortsätter sina funderingar och krumsprång kring livet om en halvtimme. Eller om en timme ska jag säga, i den här kanalen. Först ut är några söta, tuffa, glada, arga, snälla och elaka figurer. För alla typer finns ju med i Disney Dags. TV-sporten här vid Sveriges Television är en av världens ledande redaktioner när det gäller internationell toppidrott. Hos oss finns nästan alla stora evenemang. De olympiska spelen. VM och EM i fotboll. VM i friidrott. Sim-VM, alpina-VM, längd-VM, Davis Cup i tennis, skidskytte-VM och mycket, mycket mer. Sportnytt är det i särklass största dagliga nyhetsprogrammet om idrott. Och på söndagar, klassiska Sportspegeln, ett av Sveriges mest populära program alla kategorier. Här finns all aktuell idrott, analyserna och inte minst de unika reportagen. Som sagt, hos oss på TV-sporten händer det mest. Det var en av de ruggigaste frisparkarna jag sett, den såg jag ut då. Välkomna hit till Sveriges Television. Kanalen i ettan och många av er har redan sett en halvtimmes barnprogram. De fortsätter strax med Disney Dags. Låt mig bara påminna de vuxna framför tvn om dödsdansen som vi visar här i ettan 21.15 ikväll. Författaren till den pjäsen heter August Strindberg och skulle han ha levt så hade han fyllt 150 år i år. Men så gamla kan ju inte människor bli, så det gör han inte, lever alltså. Men skriva det kunde han medan han levde, och dödsdansen, det handlar om ett äktenskap fyllt av bitterhet och sarkasm. I rollerna ser vi det på riktigt äkta paret Jan Malmsjö och Marie Göransson 21.15 ikväll. Nej, men nu är det nog talat om vuxenprogram. Det är ju dags för Disney-dags. Emil! Du kära lille snickerbo, här kommer jag igen. Nu är det rostigt för barn. Hela sommaren full av hyss. Emil i Lönneberga, söndagar i ettan. En blodtörstig pirat har lämnat sitt skepp för att söka svaret på en gåta. Han vet att Frankrike vann fotbolls-VM förra sommaren.
Men vilket lag kom trea? Kroatien! Just det, det var ju. Men alltså, så här kan vi ju inte hålla på varje gång vi ska veta svaret på en sportfråga. Jag tror ni måste hjälpa oss. För Lilla Sportspegeln i höst kommer att ha en ny tävling där det handlar om att kunna mycket om sport. Så alla ni som är mellan 10 och 14 år, skriv till oss om ni vill vara med och tävla. I tvåan ikväll kommer ett amerikanskt drama, Livet på teatern. Den gamle skådespelaren förbereder sig för sin sista roll och han skaffar sig en lärling för att känna sig uppskattad. Och det blir han till att börja med. Livet på teatern i tvåan 22:35. Nu här i ettan ska det också handla om Amerika. Om det Amerika som skapades på 50-talet och består än idag. Att sälja en livsstil. Hej hej, ni kanske har observerat att jag har börjat sända program igen. Under hela sommarlovet, varje lördag och söndag, 9:30, kan vi träffa varandra. Det blir både en del nya program, men också sånt som jag gärna vill visa igen. Sånt som jag är extra nöjd med. Så min sommarhälsning är, missa inte lördag och söndags förmiddagar här i TV3 för säkerhets skull. I sommar kommer vi till Halmstad, Båstad, Borgholm, Stockholm, Visby, Arvika-festivalen, Västervik och Örebro. Vi ses! Hej, jag heter Annika. Vet du att jag, min storebror Tommy och Pippi har varit på ett jättespännande äventyr i Söderhavet. Den här gången träffade vi på riktiga pirater, skumma bovar och farliga hajar. Men som tur var fanns Pippi där och rädda oss. Ni kommer att kunna se äventyret på bio från 4 september. Redan nu finns vi på en ny CD-skiva som heter Pippi i Söderhavet. Den finns i din skivaffär. Köp den, vet jag. Barnen kan du se igen i morgon bitti. Vi ses! Hej, hej. Du ska icke hava några gudar jämte mig. Beer. Will there be beer? Beer is not allowed. What kind of beer? Beer. Beer. Inga andra gudar. You see me as a god, Rex, for this? You'd kneel before me? Why would I? I'll form my own religion. Inga andra gudar. Whoa, that is cool. He's my favorite fictional character. Lektioner i livet med Simpsons ikväll 19:00 på TV3.
Hamburgers. Med mjuka milda blir stekytan perfekt och det stänker mindre. Och det är ju jättebra när du ska på finmiddag. Mjuka milda hjälper dig att lyckas i köket. Vissa hårsprayer är som korsetter. Rena fängelset. Organics ger dig perfekt stadga med naturlig känsla. Ett genombrott när det gäller hårspray med Clear Hold som fördelar sprayen in i frisyren så att hårstråna fixeras var för sig. Bara Organics hårspray ger dig en sån stadga med en helt naturlig känsla och full frihet. Ny hårspray från Organics. Mina damer och herrar, Robert Wells! Robert Wells bästa låtar finns nu samlade på CD:n Rhapsody in Rock Complete. Över 60 000 sålda ex. Köp den du också! Dags att gå upp och gå till skolan. Och skolan i fråga är Bayside High i Pang i plugget. Mina damer och herrar, Robert Wells! Robert Wells bästa låtar finns nu samlade på CD:n Rhapsody in Rock Complete. Över 60 000 sålda ex. Köp den du också! Tid att njuta så gott det gör dig gott. Nya Rexona Cotton. Vi testar och ser vad den klarar. Rexona Cotton håller huden torr och fräsch i de mest krävande situationer. Titta och testa själv. Nya Rexona Cotton. Inspiration och bra råvaror är vägen till den goda maten. Med Touch of Taste matlagningsfond förgyller du smaken ännu mer. Bara häll i. Smaka av. Och njut. Touch of Taste. Det blir godare så. Midsommarhelgen stundar och romantiken lyser i allas ögon. Quit trying to look through a dress and see my nipples. Glöm nu inte att lägga 7 sorters blommor under kudden. It's a love at first sight. You see you at the dance later, Mary? 7 sorters blommor. I love him. I want to marry him. Kan leda till mycket. Well, I'm not sure if I'm married or not. Ain't love grand? Midsommar på TV3 där drömmar blir till verklighet. En film om krig och slutet på oskuld. Om vad som är värt att kämpa för. Elijah Wood och Kevin Costner. After my child, you're gonna push a button on me and then I'm gonna lose control and kill you. I krigets skugga, söndagsfilmen 21.00 på TV3. Ett besök nu hos Horton och Brady's i den lilla staden Salem. Det är dags för våra bästa år. Hur lyckas med plättarna?
utan att liksom veva runt med margarinklick 1000 miljoner gånger. När margarinet tystnat ska smeten i. Det är bra att det är lätt när du vill göra många. Mjuka Milda hjälper dig att lyckas i köket. Mina damer och herrar, Robert Wells! Robert Wells bästa låtar finns nu samlade på CD:n Rhapsody in Rock Complete. Över 60 000 sålda ex. Köp den du också! Nu kommer Superkoppen med 5 nya fruktiga energikickar. Superkoppen, så orkar du ännu längre. Goda nyheter från Blåband. Att även barnet tonåringar får känna på smärtan. Därför har vi en polsk äventyrskorv. Oerhört spännande. In i korven, Buffy! In i korven! Aj! Fan, din latmask! Akta, Buffy! Det är rollbesättare som kommer och tar dig! Det är fan, det är inget roligt där. Det är inget roligt, nej. För nu börjar det regna på teatern! Det regnar! Det regnar! Hur ger det mig vad det regnar? Och nu! Kolla nu, killar, kolla nu! Buffy, det är... Det är dimma i Gdansk! Fan, det brinner här inte. Vad säger ni? Vill ni testa? 500 spänn för 2 gånger! På den riktiga vattenfestivalen finns ett kul klättertorn och massor av andra äventyr. Köp ditt vattenpass idag på Gröna Konsum och Pressbyrån. Bonjour bröd, en doft av nybakat. Spänning ikväll här på TV3. Michael skickas ut på ett uppdrag som går fruktansvärt fel. David Berghoff, what's the matter? Power's gone out in the house. Do we have Michael? Not yet. Och i trillen chockvågor blir Marks värsta mardrömmar verklighet. Han blir misstänkt för mord. Nikita och Trillen chockvågor. En spännande kväll här på TV3.